Det är dessa kläder jag får mig nu. Jag har en långärmad tröja. Nu ska jag ta och packa upp, tänker jag. Så liksom... Alltså, det är glashål vid sidan av bilen. Två stycken nu. Så 7:e och 8:e. Här har vi lucka 8. Ska vi se vad det är i den. Jag ska nu stiga till jobbet. Jobba i... Har jag precis kommit hem och klockan är 10:19. Nu är jag jättetrött. Så ja, jag ska se. Jag funderar på om jag skulle ta och packa först. Så liksom har jag det gjort. Och sen kan jag ta och vila. Som ni har sett i tidigare klipp så började jag faktiskt redigera när jag satt på flygplatsen. När jag kom fram, vilket jag inte ens visste, för jag hade ju inte ätit frukost. Men jag kollade inte klockan innan jag gick in för säkerhetskontrollen. Men tydligen så var jag där en hel timme innan. Så att jag hade god tid att göra vad jag ville. Så jag valde att börja redigera den här videon. Och då såg jag att det var väldigt otydligt. Men ni ser dessa kläder jag på mig nu. Jag har en långärmad tröja och ett par träningsbyxor. Detta hade jag på mig under mina kläder. Så jag hade min tjocktröja och sen ett par jeans. Och det hade jag liksom över detta. Det är som sagt väldigt kallt. Det är minusgrader. Och alltid när det är minusgrader eller liksom några plusgrader bara, så måste jag ha två lager kläder plus en jacka. För att jag fryser så himla lätt. Så att det behövs. För er som är förvirrade över vart jag har åkt någonstans och vart jag kommer ifrån, så har jag åkt idag tillbaka från Stockholm. Det var denna dagen som jag skulle åka tillbaka i och med att jag jobbar idag. Så jag har helt enkelt gått upp så här tidigt för att jag skulle hinna ett flyg som skulle gå innan jag började jobba. Och också så jag inte skulle, det skulle, om det blir försenat så jag skulle missa jobbet. Och nu är jag här. Så det var därför jag gått upp så tidigt, så att jag kunde hinna med flyget. Senare idag så ska jag som sagt jobba. Och sen ikväll så har jag också gymnastikträning. Det är tyvärr sista träningen för denna terminen, eller vad man säger. Vilket känns så tråkigt. Därför tycker jag att det är väldigt viktigt att gå idag. Jag vill absolut inte missa träningen. Så den ska jag på ikväll också. Så jag har lite som jag ska göra. Men jag har bestämt mig nu för att jag ska börja ta en nap. Så har jag lite energi sen när jag ska packa upp mina grejer och äta lunch och lite så. Nu har jag tagit en kort nap, men jag spenderar ganska lång tid i sängen. Nu ska jag ta och packa upp, tänker jag. Så liksom har jag det gjort, slipper jag tänka på det imorgon. Och sen efter det ska jag ta och sminka mig, så får jag känna mig fräsch. Jag känner mig ganska ofräsch. Men först har vi att packa upp. Jag har ju självklart också mitt smink i resväskan. Så det blir väldigt smart att göra det först. Thank you.
Sådär, nu har jag fått bort min packning, tagit upp allting. Förutom det som ska ner har jag inte riktigt tagit ner. Men annars är allting borta. Resväskan är tom, min andra väska är tom. Det är till och med vikt ihop som man kan göra. Så det känns så skönt. Nu tänkte jag att vi kan i alla fall nu. Jag ska äta lunch snart, så att, kanske inte ta alla. För jag har ju då som sagt 6 stycken öppna. Men jag tänker att vi kan öppna 2 stycken nu. Så 7:e och 8:e i klockalendern. Så. Då ska vi se vad 7:e är här. Alla andra år så har det varit både ljus och mörk choklad. Men än så länge har jag bara fått ljus choklad. Också ljus choklad, en rosett. Så här ser resetten ut. Det är riktigt god choklad. Nu måste jag äta upp den här. Kan jag öppna andra luckan. Då är det ju 8:e som sagt. Och så här längst ner. Här vid. Åh nej! Det är en lucka som inte har någon choklad i sig. För den låg här vid. Men här ser man att det är en tomte. Också ljus choklad. Och så här ser den ut. Och den äter vi också upp. Nu som ni kan se här så har jag 7 och 8. Jag valde att jag öppnar dessa 2 också nu. Från min smink- och skönhetskalender. Här har vi första. Ooh. Detta märket använder mamma. Vi får se vad det är. Det är ett shampoo. Ett hydrating shampoo. Och här har vi lucka 8. Ska vi se vad det är i den. Läppglas. Mascara. Någonting. Läppglans. Vad är det för märke? Detta är ett läppglans från Too Faced. Jag älskar Too Faced. Lip injection, maximum plump, extra strength, instant and long term lip plumper. Nu tänker jag att jag ska börja med min lunch. Jag tänker att jag ska äta pasta med ostsås. Jag har köpt en ostsås där det är 4 ostar i. Så jag tänker att jag kokar spaghetti och värmer upp hela den. Och när man gör det så blir det 3 portioner. Så jag tänker att jag tar det idag till lunch. Och sen efter jobbet så äter jag samma sak. Och sen så kan jag lägga den sista portionen i en matlåda. Här har vi då lunchen, så detta är då såsen som jag gjorde. Så har jag spaghetti och sen har jag smör också lite blandat. Jag tycker att det blir mycket krämigare då. Sen så i glaset här har jag multivitamindryck, supergott. Och sen har jag tänt ljuset så att det börjar komma i kapp. Och jag håller på att kolla på julkalendern också. Jag såg inte gårdagens avsnitt, så jag ska se det och dagens. Nu har jag ätit klart och det var supergott. Jag har även diskat upp allting som jag använde. Nu tänkte jag gå ut och förbereda bilen. Som sagt så har jag varit borta i 6 dagar och det har kommit lite snö nu när jag har varit borta. Så jag ska helt enkelt gå ut nu, borsta bort all snö, skrapa så att jag sedan bara kan köra när det väl blir dags. Så är det färdigt så slipper man tänka på det och bara åh nej, jag ska ta bort all snö och skrapa och allting.
sidan av bilen. Alltså det är glashalt. Och jag kommer i Uggs och det är inga skor som håller för halka. De är jättedåliga för det. Efter väldigt många om och men så är jag nu färdig med bilen. Jag har tagit bort så mycket snö som behöver, skrapat alla rutor. Och jag kan nu ta och köra iväg med bilen. Men det ska jag inte göra, jag börjar inte jobba än. Jag ska köra om en timme ungefär. Så, tills dess så tänkte jag nu ta och redigera resten av klippen på den här videon som jag filmat nu. Jag har fått så otroligt mycket fler klipp som ni har sett, så jag ska ta och redigera det. Och sen så är det dags att byta om tills jobbet. Klockan 2:30 och jag är på väg till jobbet. Jag hoppas att ni ser mig. Jag satte kameran nu på ett annat ställe som jag inte brukar sätta den på när jag filmar i bilen. Men som ni kan se så ja, som sagt, är jag på väg till jobbet. Jag jobbar nu tills 18:30 och sen efter det så har jag ju som sagt träning. Så jag ska nu stiga till jobbet, jobba i de timmarna, inte jättemånga timmar vilket är skönt för jag orkar inte jobba särskilt många timmar. Och sen så kommer jag hem, är hemma en kortis, äter och drar på träning. Nu är klockan 7:15 och jag har precis slutat jobbet. Jag fick sluta 10 minuter senare än vad jag skulle. Men lugnt är det inte. 19:30 måste jag köra hemifrån för träningen. Jag släppte upp en kompis på vägen. Hon bor på vägen till träningen för mig, så att det är ingen fara. Det är bara att jag känner att jag kanske inte hinner riktigt nu när jag fick sluta senare. Och jag kunde inte köra iväg direkt för att det var, jag såg inte ur vindrutan. Men jag ska i alla fall hem nu och äta snabbt, väldigt snabbt, ta av mig mina arbetskläder. Sen smart som jag är så har jag ju träningskläder under, så jag behöver inte byta om helt och hållet, utan jag behöver bara ta av mig kläderna och sen ta på någonting över, för det är så otroligt kallt. Så jag behöver något mer än bara liksom träningskläder. Nu är 20:20 så jag ska köra hemifrån om 10 minuter. Jag har den här hoodien över min t-shirt här som jag har, min träningst-shirt, och sen har jag bara mina träningstights. Jag tar ingenting över för att ja, jag får ju ändå turen att köra dit, så att så kallt blir det inte, även om att det är superduper kallt i bilen. Så antingen så ses vi på träningen med min telefon, eller så ses vi när jag har kommit hem från träningen och är otroligt trött och sminket inte är lika fint. Jag hade jätteotur på jobbet nu. Det var nämligen så att en kund hade lämnat ett kött i en kassa, och jag visste inte att köttet var sönder. Paketeringen av köttet var sönder. Så jag fick massa kött på mig på jobbet. Så mina arbetskläder är fulla med kött, och jag har tyvärr bara ett set av kläder. Nu ska jag bara lite jättesnabbt slänga i en maskintvätt. Men som sagt, nu ska jag bara jättesnabbt slänga i alla mina kläder i tvätten, och på typ några minuter sen så ska jag köra. Nu är 22:26 och jag har precis kommit hem från träningen. Jag ska bara ta och hänga upp det väldigt snabbt. Klart så orkar jag liksom inte riktigt. Men jag ska bara ja, hänga upp mina kläder nu. Jag är lite hungrig nu efter träningen, så jag tog en risig frutti här som jag köpte förra veckan. Det var 4 för ett pris på Maxi. Så då måste man självklart köpa, så att jag ska äta en risig frutti efter min träning. Jag har nu ätit upp risgrynsgröten och jag tänkte nu ta undan den lilla disken och sedan gå upp, duscha, ta bort sminket och sen lägga mig. Så jag tänker att jag avslutar videon här. Jag hoppas att ni har tyckt om att hänga med på denna upptagna dagen i mitt liv. Om du tyckte om den får du inte glömma att klicka på tummen upp.
prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video, och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer kolla på nästa video.